och varmt välkomna ska ni vara till Vinnarskolan och ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Jag som är ordförande för Vinnarskolan, och syftet med Vinnarskolan är ju som sagt att ge er de verktyg som just ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. För att ni ska kunna bli era bästa versioner. Och som ni ser så är det här inte riktigt hemmamiljö där jag sitter nu, utan jag är faktiskt i Dalarna just nu, i Sollerön, vid det vackra Siljan, i ett fantastiskt vinterlandskap och fantastiskt vinterväder. Och varför gör jag en video här, undrar ni säkert? Jo, där blir en kort video om utmaningar och varför vi behöver utmaningar för att kunna växa och bli bättre som människor. Det är nämligen som så att jag imorgon, söndagen den 27, ska åka mitt livs första Vasalopp. Och det är ju som sagt en utmaning för mig på många sätt. Även ifall jag har åkt längdskidor i kanske 14-15 år under varje vinter när jag får tillfälle. Det är min favoritform av motion faktiskt. Jag gillar nästan mer än löpning på många sätt. För att det är lite skonsammare för kroppen och du tränar verkligen hela kroppen i all den här stakningen hela tiden. Så att det är riktigt härligt på många sätt. Men varför är det då en utmaning för mig som kanske har sprungit maraton och annat tidigare? Jo, för att jag nämligen aldrig någonsin i hela mitt liv fram tills för nu då har tävlat i ett skidlopp. Eller ställt upp i ett skidlopp. Så det här är min livs första skidtävling och det blir ju en hel del utmaningar. Just för att det är väldigt långt. Vasaloppet det är 9 mil och jag har aldrig åkt längre än 4,5-5 mil. Så jag får se hur jag står mig den andra halvan av loppet. Men det är också med vetskapen om att jag ställer upp mot folk som är så mycket bättre skidåkare än jag själv. Jag själv är ju en ganska bra löpare, måste jag väl ändå säga med handen på hjärtat. Men skidåkare är jag inte riktigt lika bra. Där är jag kanske degraderad till en bättre motionär, ungefär. Jag är ju inte som den vanliga motionären kanske så långsam, men jag är ju knappast någon elitåkare heller. De åker ju om mig hur enkelt som helst, även de i damklassen. Så att, ja, det är en utmaning för mig på många sätt. Dels det här nya att ställa upp i en skidtävling, men också att kunna få tävla mot andra i en idrott som de är betydligt bättre på än vad jag är. Ja, jag är ju nästan lite av en amatör, kan man säga, på längdskidor. Så att en utmaning på många sätt. Och varför behöver vi då de här små utmaningarna för att växa? Vasalopp är något jag tänkt på att åka i säkert 10-12 år nu. Men det har aldrig blivit av. Just för att man inte har vågat ta det där steget. Men varför är det då så viktigt att ha de här små utmaningarna? Jo, det är för att du fortsätter att växa genom utmaningar. För det är nämligen som så, det är ett känt citat som lyder att du växer i livet när du börjar anta utmaningar. Och i den stund som du inte antar utmaningar så slutar du att växa. Och det är ju väldigt sant. Det handlar mycket om att komma utanför den här bekvämlighetszonen. Och för att kunna växa som person måste du kunna göra det. Hur jobbigt det än må vara. Och det handlar ju också om att få en mening i sitt liv. Du får ju en mening när du faktiskt antar utmaningar och försöker att övervinna dem. Det finns ett annat känt citat gällande just utmaningar som lyder att utmaningar är det som gör livet intressant och det är att överkomma dem som gör livet meningsfullt. Och det är ju så sant som det är sagt. Tänk er själva alla saker ni har funderat på att börja göra men som ni aldrig vågat göra. Ångrar ni inte efteråt att ni aldrig började göra det? Och jämför med de gångerna när ni trots rädsla, trots fördomar, trots cynism vågade göra något som ni tvivlade på, men ni tog ändå tiden och tillfället att göra det. Även om det gick åt peppar så var det väl ändå skönare inombords att få det gjort, även om det gick dåligt. Det är som där med vinterbad. Jag ångrar aldrig någonsin ett vinterbad eller dopp. Just för att det handlar om att utmana sig. Utmana kylan i vattnet och reaktionerna och annat. Det är att utmana rädslan lite som gör att du fortsätter att växa som människa. Så att utmana er själva. Jag kommer att återkomma till ämnet många gånger, men våga göra sådana här små grejer som ni aldrig gör annars.
våga ta det här lilla steget. Det handlar ju om att gå utanför sin bekvämlighetszon och att utöka den successivt. Så att det som var obekvämt en gång blir bekvämt. Och sen så kan du utöka den här bekvämlighetszonen lite i taget. Och du märker att du har växt. När du kanske tror att, eller känner att du är klar med den här utmaningen, kanske inte kan få ut så mycket mer av den, då antar du en annan utmaning. Och så håller det på. Så var aldrig någonsin rädd för små utmaningar. Särskilt inte för utmaningar som inte är livshotande eller kommer döda dig eller lemlästa dig på något sätt. Så vad är det då för utmaningar jag står inför imorgon? Är det några rädslor? Ja, det är väl mest att det är obekvämt att aldrig ha ställt upp i en skidtävling förut och jag vet inte hur jag står mig. Jag vet inte ens om jag kommer klara min måltid på 7,5 timmar. Det kommer jag göra en uppföljningsvideo om på måndag antagligen. Det vill säga dagen efter och berätta hur det kändes och hur det gick och vad jag kunde ha gjort bättre. Vad jag lärde mig framförallt. Vad jag lärde mig från mitt livs första Vasalopp och skidlopp överhuvudtaget. Så ja, det är väl framförallt det här med att man är ovan som man är lite skraj för. Hur bra kommer jag vara eller hur dålig kommer jag vara jämfört med andra? Jag tror jag kommer vara ganska medioker om jag ska vara riktigt ärlig. Jag förväntar mig inte mycket mer. Men det är väl framförallt det där att man är rädd för att trilla och slå sig helt blåslagen i backarna och man blir pååkt och det är mycket sånt här. Som sådana här små saker, få skavsår i händerna för att man har stakat så mycket, man har blåsor på tummar och fingrar. Det är lite sådana här små saker man går och tänker på, men å andra sidan, man lärde sig någonting från det också. Om man nu skulle få världens blåsor och skavsår på händer och fötter och vad det nu kan vara. Så att det är lärdomar. Utmaningar är lärdomar på så många sätt och de behövs för att vi ska växa. Så börja tänka efter själv kanske. Finns det någon utmaning som jag skulle vilja anta? Som något som jag tänkt på att göra men som jag aldrig vågat. Jag har varit lite för rädd, lite för obekväm. Tänk på det. Skriv ner en lista på saker som du planerat att göra länge men som du inte vågat. Kanske på grund av omgivningens kommentarer, cynism eller fördomar, folk som talat dig ur grejer. Tänk på vad är det du egentligen själv vill? Vad tror du själv skulle må bättre av? Inte vad andra tror att du mår bättre av. Tänk efter det och våga trotsa eller utmana dina rädslor och omgivningens kommentarer. Det är mycket det handlar om. Folk är mer rädda för omgivningens kommentarer än för din egen prestation och att göra bort dig. Och ja, det är väl allt jag hade att säga för den här videon. Våga utmana dig själv lite mer. Och som sagt, kommer jag göra en uppföljningsvideo på den här om en dag eller 2. Så ska jag berätta hur det gick och vad jag lärde mig och vad kanske ni också kan lära er från att göra sådana här små saker ni inte vanligtvis gör. Tack för mig. Vi synes om några dagar.